my god! Tror de att jag sitter här för att leka på dem nu? Alltså, klockan är faktiskt ganska sent på kvällen så jag kan ta det på. Om ni har någonting i bakgrunden så är det min tvättmaskin. Vet inte varför jag tar upp det egentligen, för att jag tror att om jag tar upp det och kommenterar det, jag tror att ni lägger märke till det mer då. Det är alltid så gällande allt. Okej, anyways. Hejsan, hejsan. Ni trodde inte jag skulle göra en ny video, men here I am. Helt annat talat, jag är för varm för att ha på mig detta. Jag vill bara ha en matchande outfit. Ja, vad fan, jag byter. Först av allt, tack som fan för att ni ens kollade på förra videon. Jag var så jävla nervös när jag la upp den, för jag trodde verkligen inte en jävel skulle kolla. Jag blir alltid lika chockad varje gång jag lägger upp en video och någon fortfarande bryr sig liksom. Men ja, jag tror ni förstår hur mycket det betyder för mig att ni faktiskt kollar på den videon. Okay, my friend. Nu ska vi äntligen move on from my past, för att jag är här med en ny video. Jag har verkligen försökt få ihop en video där, okej? Och det, jag har fått ihop jättemånga, så ni behöver inte sitta där och vara så bittra för att det kommer komma en till. Jävla bitter, för fan, livet skulle vara lättare om du bara hade slutat med YouTube! Okej, så igår så hade jag serious talk med mig själv, för att jag var tvungen att göra en video som kommer upp denna vecka. För jag tänker att jag ska hålla mig till en video i veckan. Det blir en bra start. Det borde jag för fan klara av, annars är jag fan helt jättedumig. Innan jag kommer sitta här hela jävla natten och väcka alla mina grannar, så är det dags att köra igång. Okej, jag var tvungen att pressa fram en video det igår. Jag kom på en idé, alltså jag kom verkligen på den. I alla fall i dagens video så tänkte jag göra en Halloween-kostym till Lasse. Ja, jag är lite sent ute med det här med Halloween. Jag har faktiskt inte tänkt på det så jävla mycket, för jag har haft massa andra problem liksom som tog över hela min jävla hjärna och varenda cell i den. Det är inte så att jag och Lasse kommer gå och busa eller godis liksom, men för skojs skull. Jag ville ju först göra någonting liksom såhär, innan att han är orange. Det borde ju vara någonting liksom som matchar hans päls. Jag vet dock inte hur jävla samarbetsvillig Lasse kommer vara på den här idén, men det är upp till bevis. Jag googlade lite inspiration. Min inspiration jag hade i hjärnan var inte tillräcklig. Jag hittade en sak, ni kommer också hitta den om ni nu testar. Googlar så kommer ni veta, shit hon snudde där. Jag hittade en spindel. Den här utklädnaden däremot för katten, den hade passat Lasse perfekt. Jag lyckades hitta svart tyg. Vänta, vad fan, hur gör man nu? Detta är en DIY. Helvete. Okej, så det vi behöver, vad jag såg på bilden, nu har inte jag sett exakt hur de gör, utan jag tänker att jag ska testa mig fram lite som, ja, den naturbegåvningen jag är helt enkelt. Detta är då tanken att detta kommer jag klippa till, ska bli liksom spindelns kropp, eller ja, Lasses kropp. Alltså det enda jag tänker med den här dräkten är så jävla kul måste, när han springer. Zoomar ut lite. Så hittade jag detta, så detta är bara lite slafs och sånt. Det är någon slags päls, alltså det här ser inte så jävla fräscht ut, men det är för att jag hittade det liksom i en låda som var väldigt, väldigt gammal. Alltså påsen som låg i lådan hade till och med brytits ner. Jag plockade av bitar, så gammal var den alltså. I alla fall, jag tänkte mig att detta skulle bli lite mer effektfullt att göra det till en sån här hårig, äcklig spindel. Det är samma tyg sen, vad är det här skit? Sen har jag köpt såna här piprensare som man, alltså det enda jag har minne av att man använt detta till även på fritids och sånt, men ja, nu tror han att han ska få godis. Men du kan testa detta om du vill. Det här då tänkte jag skulle vara, det här tänkte jag då skulle vara, det här tänkte jag då skulle vara spindelbenet. Sen så hämtade jag lite säkerhetsnålar. Jag har nog fler här om dessa tar slut. Sax, och det här är bara en tråd, och så har jag lagt i en synål här också. Ifall jag behöver sy så hämtade jag det hemma, för det är inte så direkt att jag har det här. Fan, jag har inte ens att det är snagellack här. Okej, vi behöver inte sitta här och låta tiden gå liksom. Fan, du behöver en till sak. Detta är en liten sele. Varför du ska ha en sele är egentligen, alltså varför sitter jag och snackar som ett jävla proffs? Detta är första gången jag ska göra det. Du ska fästa dräkten på den så det blir lättare att ta på. Okej, Lasse, jag behöver dina mått. För jag vill använda mitt perfireringsserien där med ögonmått. Delar den på mitten, tror jag. Kan jag göra som en rumpa på spindeln. Vet ni vad, jag gör bara en sån här ovalt ägg liksom. Oh, jag blir helt nervös när jag inte har ritat några markeringslinjer innan. Liksom, ska jag bara lita på mina egna händer? Kan jag lita på att jag klipper rätt? Nej. Jag undrar vad Lasse tänker när jag sitter och psykopatar mig. Jag har inget lim. Jo, det kanske jag har. Skulle jag ha en till vinkel? Okej, okay, en kartong. Ta den här kartongen, för det är nog Lasses favoritplats. Kan ni ha någon annan i min samling? Det är klart kraven ska diska. Varför inte ändå? Så, kroppen är klar. Jag kan ska göra en snabb lösning nu. Bara liksom tejpa fast. Jag hatar tejp. Kan jag inte bara liksom laga den premiärt? Eller tillfälligt heter det. Men det är som att du ska slå in ett paket, Tova. Så att han kommer ha detta som sin mainstream direkt liksom. Den här tejprullen. Den här tejprullen ber verkligen om att få stryk, det är helt sjukt. Vi tar en skvätt
Nej, inte en skvättkatt, men en skvätt superlim. Har jag faktiskt, jag bara tänkt att jag vill inte använda det för att det är så lite i den. Okej, skitsamma. Vi gör bara lite... Nej. Alltså, jag lovar, det är inte läge. Kommer ju igenom. Ja, men inte... Alltså, förstör du min vinkel? Vet ni vad jag hade gjort om jag var mig själv? Då hade jag gjort så här. Så roligt! Det här är inte det bästa, men det är en bra början. Vet ni vad, man ska inte vara så negativ. Det här är nog inte, den här behöver jag inte använda, den var ju bara gross. Vad jag ska testa, bara ösa på, detta är inte textillim så det kanske faktiskt inte funkar. Man skulle bara köpt ett lim liksom. Nej. Kom och få ha den på dig, Lasse, var inte orolig. Det är någon sån, jag får helt enkelt sandpapper på mina fingrar sen, jag pallar inte detta. Of course, det skulle hända, vad annars. Låt inte det ära mig, det är bara att öppna korken och fortsätta. Nej, det han blir. Aldrig konkurrera mot liv. Tänkte jag att vi skulle ta och fixa benen. För att det är 8 ben. Men jag helt har glömt min förskoleutbildning så att säga. Jag har en säkerhetsnål som håller ihop alla säkerhetsnålar. Wow. Så. Nej, men det här kommer inte gå. Vänta. Tänk om. Så jag kan behöva se. Wee. Går ju. Får jag tänka om. Slita upp. Om den ändå satt behövde fan slita upp när det var jävligt onödigt. Vi testar nästa strategi och då testar vi med det här super. Tänkte verkligen att det här skulle vara en jävla lätt grej att göra. Och sen kom jag på nu att fan ingenting är lätt för mig även om du bara ber mig läsa liksom. Funkar ändå. Men superlim funkar. Fan, jag kom på en så smart grej jag hade kunnat göra. Bara kunnat sätta fast dem i varandra så. Och sen sätta fluffet över och täcka allas. Varför är det så jävla lätt att vara efterklok och inte att vara klok liksom, jag förstår inte. Jag har liksom inget tålamod för något. Jag har inte tålamod för att ens vänta på Spotify att connecta till Bluetooth. Jag hinner liksom bli irriterad under den perioden. Är ju frågan hur den här ska fasta på Lasse. Jag får liksom knäppa underifrån istället kanske. Okej, så ska jag hämta silvertejp att lägga fast kopplet här och sen ska vi testa den på Lasse. Alltså även om någon säger att man ska... Nej, snälla, säg inte att jag har haft hål mellan byxorna hela jävla videon. Oh my god. Jag vet inte vad jag gör mig själv om jag har suttit så här hela videon och haft hål. Fiff. Nu känner jag mig instängd. Så, tada! Fuckas Lasse. Fy fan vad ful den här blev. Alltså den ser ju ut som jag har tänkt mig, men den blev ju inte riktigt som jag hade tänkt mig. Nej, jag kan inte göra så här. Jag ser. Lasse, gå inte. Åh, hjärtat. Nej. Okej, jag fick inte riktigt på den på han. Kom! Spring där! Oj! Har du fastnat? Inte lätt att vara en spindel. Nej, vänta. Oj. Är det en spindel som kommer där? Damn! Dina ben ser lite... människotagna ut. Okej, jag erkänner att det hade varit roligt om jag gjorde Trump-grejen. Kom, Lasse. Åh, vilken fet tjock spindel. Ser dig. Din halva människa och din halva spindel. Alltså jag pannar inte att han faktiskt har den på sig. Men vet ni, jag tror han gillar det för det är en kartong. Katter älskar ju kartonger. Ooh. Hello there. Nu börjar han bli lack. Okej, då kommer jag ta bort den. Jag har typ en vagel på mitt vänstra öga. Jag kan inte riktigt se den, men jag känner den hela tiden. Men det blir inte riktigt som jag hade tänkt, men det blir ju inte alltid som man tänkt sig, så ja, vad ska man göra? Hoppas ingen kommer ta illa upp i den här videon, men jag kan förstå att det är lite så här triggered i vissa ögon. Om man håller på och klär djur och håller på liksom, ja. Jag vill fan göra sig rolig på deras bekostnad, ni fattar vad jag menar. Så, och jag kan helt hålla med om det. Och här var bara en engångsgrej jag ville testa och ville få upp en video snabbt. Nu blir jag faktiskt lite orolig att någon kommer ta lite illa upp av den här videon. Lasse är allt för mig i alla fall, jag skulle inte göra någonting som skadar honom eller som han är obekväm med eller så. Skulle han verkligen stå ut med det och bli irriterad på mig, skulle jag bara avsluta direkt liksom, då är det inte värt. Jag hoppas ni litar på mig när
jag säger liksom att jag tar hand om Lasse bra och han trivs här så bra. När han är hemma i Kävlinge, han slår sönder sina kattkompisar. Okej, så det var allt för denna video. Jag hoppas ingen tog illa upp eller att ni tog det på något fel sätt, för att Lasse mår bra, jag mår bra och allting är bra. Förutom den här kostymen som sög bokstavligt talat. Hoppas ni tyckte videon var jätterolig och så ses vi i nästa. Vi ses om några dagar i nästa video. Hej då!